Jag tänkte prata lite grann om det här med den kreativa processens olika delar. Och en del som jag tycker är jätteviktig att få med sig, det är att den är hiskligt långsam, i alla fall i mitt fall. Kanske inte är så för dig, men för mig är den kreativa processen när jag målar en... Ja, den är liksom, den har ett eget liv. Och det är liksom, när jag skapar en målning så är det en resa som jag måste tillåta jättemycket saker att ske på något vis. Alltså i dialogen med målningen så sker det helt icke-linjärt. Så det är liksom inte härifrån till dit, framme liksom när vi har gått över det. Utan det är verkligen en mycket mer dynamisk resa som tar mig både framåt och bakåt och snirklar runt kvarteret och tillbaka och upp och ner och hela vägen. Så den här resan behöver jag liksom förbereda mig för att den ska få ta den tid den tar och få se ut så som den gör. Och sättet som jag har hittat, som jag vill dela med mig om till er, är att låta det få vara långsamt. Att väldigt stor del av måleriet handlar om att umgås med målningen och att vänta in nästa impuls. För det här med att forcera målningar är en... Det har jag stor erfarenhet av, kanske inför en utställning eller inför en deadline eller bara jag har en 2 timmar nu ska den här målningen bli klar eller vad man nu har för liksom, på något vis idé om en pressad tidssituation. Så då har det ofta blivit så att jag fattar beslut som inte är förankrade liksom, i mig hela vägen. Ja, eller vad man ska säga, ja, på något vis. Hela vägen i mig och målningen. Jag kan inte vara mer tydlig än så. Och då blir det så att jag skyndar för mycket och det slutar med att jag inte tycker om det som jag har skapat. Så i det här fallet så vad jag gör är att jag låter saker ta tid. Och gör ett lager, väntar någon dag, gör ett lager till. Alltså verkligen låter det ta jättemycket tid att sitta och titta. Och det finns ju den här aktiva, ta sin stol, ta fram den där och så sätter man sig och tittar. Eller en mer att det liksom, jag umgås med målningen i rummet. Den finns i min periferi. När jag pratar i telefon så står jag och tittar på den. Eller när jag svarar på ett mejl och så tittar jag upp. Och så blir det plötsligt, just där är du. Och så blir det liksom en relation, en kontakt, en vidareutveckling på en sån här passiv liksom, tid. Där jag inte aktivt målar med den. Men på det viset så händer det som att det sjunker in i mig. Och jag får en chans att känna efter hur, ja, men vad är nästa steg. Så att inte forcera handlar jättemycket om att låta det få ta tid. Att låta liksom processen få vara öppen. Det är ganska otäckt ibland att låta processer vara öppna. För man hänger och dinglar i det okända. Och man är liksom verkligen så här, vad händer nu? Och jag vet inte. Men i måleriet så får jag verkligen chans att öva på det. Och hitta ett sätt att leva tillsammans med den här dansen med det okända. Och därmed också, när det väl faller på plats, så vet jag. För jag brukar tänka så att, ja, jag vet inte tills jag vet. Och att försöka liksom påtvinga ett vetande, påtvinga ett beslut eller nästa riktning, nästa steg. Det har, alltså både i livet och i konsten har jag sett att det blir sällan bra. Utan beslutet fattas när det fattas. Och kanske inte alltid av mig aktivt intellektuellt. Utan det är bara där var det. Vad det nu är som tar in det. Så det här med att inte forcera målningar är liksom att... Snällaste sättet mot en själv har jag märkt. Det är att låta saker ta tid och räkna med riktigt lång tid. Och umgås med målningar länge och inse att det här är det enda sättet. Och sen gör jag en liten grej och sen kommer nästa. Vila, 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 vänta, vänta, vänta. Och så för oss som är lite rastlösa, jag hör till den typen. Vi får hitta annat att göra under tiden. Så då kan man ha fler än en målning på gång. Men jag verkligen... rekommenderar att tillåta mycket lång tid för varje målning, för då kommer den fram, den här magin som vi vill åt, och den är förankrad i mig som konstnär, i dig som konstnär.